Motiveringen låter följande. Färgstark trendsättare med bra kombination av syre, sötma och hetta. På ett välarbetat bröd som framhäver färg och smak från fyllningen. Vinnaren är Mattias Fogel. Mattias Fogel alltså, det ser du som att du är Gustavsberg. Stort grattis. Hemma segrar skulle man säga här också. Och hejarklacken är på plats. Mattias.